Jag är en grabb som kommer ifrån Norrland. Liksom många andra blev jag arbetslös och fick flytta till en bullfabrik i Småland. Och fick flytta från min fru och min lilla tös. Det tar många långa år att få en våning. Och mitt hem det är en trång ungkarlsbarack. Företaget ger en fribiljett per månad. Och jag räknar dagar i min almanack. Jag åker inlandsbanan. Varje gång jag reser hem till en plats som såg mig födas. Som jag hoppas i mig död. Genom stora mörka skogar rullar tåget fram så tryggt. Ja, jag åker inlandsbanan. Som farfar varit med och byggt. Jag har hunnit med att prova många yrken. Men inget lika dåligt som det jag har nu. Jag önskar jag fick flytta hem tillbaka. Jag vill vara hos min tös och hos min fru. Men som passar inte på vår arbetsmarknad. Man vill flytta hela Norrland söderut. Men jag känner en som åker andra vägen. Jag har denna månads fribiljett. Mina knän de darrar när jag står på perrongen. Det är lika spännande för varje gång. Det var tur jag politerade kartongen. I den finns ett dockskåp och en stor ballong. Det ska bli presenter till min lilla flicka. En enda glädje hon har utav sin far. Vi får träffas 16 timmar varje månad. Och min fru saknar naturligtvis sin kar. Jag åker inlandsbanan. Varje gång jag reser hem till en plats som såg mig.